Välkomna alla bästa vänner, för nu ska vi välkomna en liten kompis, nämligen Edvin. Hej, jag heter Edvin och jag ska spela och jag är gubben där nere. Okej, vi börjar sätta igång med en speciell grej som är så speciell att vi kör redan nu. Vi ska gå och hämta den bästa grejen som vi någonsin har gjort, nämligen att ta nyckeln. Ni kanske inte vet vad nyckeln är, men jag vet det. Och nyckeln är den speciella grejen. Jag väntar här på nummer 2 som är nedanför. Just nu är det en planta som attackerar mig. Och nu kör jag för... Jag har nyckeln! Bra! Ja, kom nu, kom ner! Jag kan hjälpa dig. Kom! Nu kör vi, coola kid! Vi kommer att dö! Kolla! Där är vi, öppna! Här har vi! Kolla! Queen! Kolla! Nu är det dags. Kolla vad coolt! Jesus, alla coola kids, vi är inne! Nej, portalen. Men jag ska resa in dit. Vill du se hur det ser ut på riktigt? Ja, det ska ni få. För världen är jag. En väg åt mig, tack. Jag har redan sett på sådana här filmer, men... Vad ska jag göra? Okej. Tomtar! Framåt! Okej. Där är läskigt! Tralala. Han är riktigt läskig. Jag siktar på dit, för kisterna är grått.
Okej. Okay. Jag känner mig faktiskt riktigt starkare. Det kan komma tomtar för det. Jag är lite rädd. Ja, jag förstår det. Du kan inte gå. Jag kan inte gå ner. Jag ser den. Är det du vill mig? Din dumma tomte. Ännu mer trappor. Ha. Ja. Det finns det på alla såna här grejerna. Sätt dit oss. Till portalen. Fram till portalen. Lina, nu är det konstigt här. Den här, man går fram här. Hej, hej. Nej, så du kommer att ta nyckeln. Det vet inte jag heller. Inte jag heller. Nu! Nej, inte nu. Eller hur? Vi måste söka på den här. Eller kan du det? Han kan det visst. Ja, det kan du. Nej, kan du väl hoppa, du vet du. Det är läskigt om jag faller. Det händer ju inget. Jag vet hur de går. Jag är inte riktigt döv. Men jag är rädd om tomtarna kommer. Tomtarna kommer. Ja, det var inte läskigt. Första trappan. Gå framåt. Här, gå ner nu. Jösses, jag tror att, att man skulle dö. Jag kämpar. Ska du vill hoppa? Oj! Okej, då går vi ut här och testar vi och gör det igen. Här.
Men man verkar inte kunna resätta koden. Nej, nu är koden kvar igen. Den här kan vi ta med mig. Varje gång man ska gå in i det läckra hålet så man får alla fjärna som har varit. Ja, man kan inte hitta när jag går in, men jag har ingen styrt. Den videon blev lång nu. Säkert. Men det är ganska mycket som måste klippas bort. Okej. Ska vi testa att gå? För jag ska komma ihåg faktiskt koden ner. Jag ska inte bara gå på fel plattor. Och nu går du på den rätt, okej? Okej, jag går på den rätta nu. Vadå, Jonas? Ja, bara första kodbrickan. Vad är det för det? Ja, där. Men det här är ju löst. Men jag stavar koden. Jag får inte det. Men jag slipper det först. Nej, jag ska inte det. Stopp, inte på fortsättning. Är det den fortsättning jag måste ha det? Nej. Vi måste få. Okej. Vi ska gå den till två, så kan jag gå på två. Ja! Okej, Anna. Sen. Jag ska behöva testa sin egen kod på det här. Kommer ta en evighet. Testa sin egen kod på det här. Ja, det är just det. Flamingo. Är det dags att gå nu då? Ja, det är det. Hallå? Är det kanske tvärtom? Fortfarande behöver 50 räcker.
Okej. Då är det så här. Jag skriver. Vad innebär det? Det innebär att när man får torta den röda så får man korten. Ja, men. Och när man får den så blir det men för ja, två och samma är med alla nycklar. För så borde det vara med alla nycklar. Okej. Då får den här dingen vara slut nu. Tror jag. Eller Jonas? Ska du säga då? Jag kan gå in i portalen först. För du tycker att han skjuter igen mig. Det ser ut som att man ska skjuta. Tänk att komma jättemycket. Om vi tittar här inne. Så bara ser man. Jag vill inte skjuta. Så Sixten, vill du säga då? Alla bra vänner och kompisar fick tro nog att vi ska nog säga då. Glöm inte om ni vill trycka på gilla så får ni det. Det är gratis. Ja! Säger ni då. Och jag säger ja. Så jag tror nog att det är nog så dags att säga då. Hej då!